God jul på er! Då blir det Enduro-lunchrummet idag. Ni som var hos JE68 och snackade lite ljus, ni fick väl lite tips sådär. Jag har fått en ny lampa ifrån Kina igen. Den är lite mindre denna gången. Väger 160 gram. Har 2, 4, 6 dioder inne i. Glas faktiskt. Och den kan man också plocka bort, den här undre delen. Den sitter på en liten insekt där. Så kan man göra själv en egen liten hållare. Den kommer också färdigt med batteri här, en laddare, lite gummiremmar om du vill ha det på cykeln. Kanske ut och cykla nu efter julmaten då. Det var även 2 steg där som man kan köra den och sen kan det blinka också faktiskt. Det är väl kanske inte riktigt så bra, men hur som helst. 160 gram, den här väger 248, den som sitter här uppe. 2 sådana här, det klarar man sig jättelänge om man inte är helt körd i ögonen. Nu har jag fått lite batterier över här va. De här väger alltså 190 gram. Så jag tänkte att jag skulle koppla ihop några sådana här. Till exempel 3 va. De är på 6400 milliampere, alltså 6,4 ampere, 8,4 volt. Om jag lägger ihop de här så får jag en himskans massa ampere och kan köra väldigt länge. Så det finns ju liksom utrymme att göra lite. Kontakter har jag hittat. Till och med Biltema har de här kontakterna. Och de är ju riktigt bra. För de är ju tätade också va. Så de tål ju lite fukta. Så det är bara att de kläppa ihop de här efter konstens regler. Kabel har jag också hittat. En 5 mm kabel här. Finns på Elfa. Jag har faktiskt köpt de här grejerna på Elfa. Den är mångtrådig. Vilket innebär att du har lite mindre förlust i den. 5 mm. Bra flexi tycker jag. Jag har satt ihop det här innan med krymslang och lite sådant för att inte dra sönder kontakterna. Så att den här kostade 300 hemma i brevlådan. 360 kronor med batteri. Så jag ska testa den här också. Det skulle ge 9000 lumen sa kineserna, men det är ju lika mycket lögn som allting annat. Den lyser bra. För 360 kronor lyser den fruktansvärt bra. Det kan inte bli mycket bättre än så. Så det här kan man ju bygga som man vill. Allt ifrån man kan ju lägga ner tid på det här och bygga ett himskans fräckt stallage i kolfiber eller lite tunn aluminium eller precis vad som helst. Där har du dina fästskruvar på skärmen va. Så det är 3 punkter där och sen kan man då göra som jag har borrat ut några gram här. Jag kan borra lite till. Jag tycker för min del att jag klarar mig bra med, jag har kört med en sån här på huvudet och 2 på MC:n. Och det är då 3 LED-lampor. Den har jag drivit via batteri så jag bygger ihop 3 stycken batterier här. Och sen ska jag helt enkelt testa hur länge det lyser på full effekt. Det kan vara ju lite roligt. Så det är bara att ladda och se glad ut. Det finns ju en uppsjö på de här grejer. Allting som man hittar på eBay ska man ta lite grann med en nypa salt. Men vi har ju kommit ner i vikt nu va. Nu är vi nere på 163 gram eller någonting sånt här. Så nu börjar det ju bli riktigt lätt va. Och jag tycker att det är knall i den och en ljusbild som blir lite så här va. Som en tjock gurka på mitten typ. Så det känns ju rätt så bra och sen kan man ju vrida och vinkla dem som man vill. Stroboskopen får du ju på köpet va. Går det sönder så går det ju inte laga. Jag vet att det är någon som hade försökt att komma in men jag har inte brytt mig om det för att då ska jag bara in i det och sen blir allting fördärvat antagligen. Men det är aluminium det här.
Och ett riktigt glas. Så att det är bara till att bygga på. Ser glad ut. Så har ni lite jultips. Hur ni ska fixa till det med julmaten som har kommit i magen och blivit lite tung. Kontakter, Biltema har dessa. Jag köpte det på Elfa, kabeln också på Elfa. Lite lödkolv och sånt där, så kan man ju pyssla lite grann, va. Nu kommer man ju riktigt långt på LED och rätt många timmar. Ett batteri körde jag full effekt nästan 2 timmar. Det kan ju vara så att det varierar med batterikvaliteten, men jag tänkte om man sätter ihop 3. Och det här är ju inte så mycket vikt ändå. Det kan man ju ha bak på sin ryggis eller camelback och stoppa in det där tillsammans med lite Red Bull eller vad man nu har för någonting, så går det också. Så att ja, det var sista för 2013. Jag fortsätter mina projekt mot himlen, nya blå Yamahas och sånt, men vi får köra lite Suzuki mellan varven också. God jul, gott nytt år. Vi hörs igen. Det blev nu 24 filmer plus en del till. Vi är snart uppe i 30. Det är rätt roligt. Hoppas ni har behållning av det. Med allt. Den där köpte jag för många år sedan. Den var dyr. Den kostar nästan 2000 då. Det roliga med den är ju att batteriet till den varar alltså på lägsta ett helt dygn och på högsta i 6 timmar. Så går allting annat i skogen så har jag ju den och kan hitta hem genom kärren och allt annat. Strax över 100 gram väger den här. Och så då kabeln över batteriet på ryggen. Så vi sa så. Happy Christmas och Merry Christmas och Happy New Year och hela faderullan. Ha det gott. Ciao!